ringer i regnet. Ja, men jag lovar min dotter att springa. Ja, 2 dagar i veckan. Jag måste hålla mitt löfte. Ut på länk. Fast det regnar. Det regnar och blött, men yes, I'm a promise keeper. Jag lovar ska jag hålla. Så nu springer jag. Jobbigt. Jobbigt. Men Gud är god. Yes.